Ja, nu kör vi igen med Rogers häftiga serie här nu. Och nu har vi kommit till det mest otroliga i Kiss karriär. Vi ska prata om Rocksteady Crew. Nej, det var vi väl inte. Jo då. Ja, men introt har ju varit det. Inte Rocksteady Crew hoppas jag, utan Rocksteady Production. Hey Hole och Let's Go, eller den där låten. Ja. Det är ju det jag har pluggat på hela veckan här nu, Rocksteady Crew. De heter ju Rocksteady Production, inte Rocksteady Crew. Det är ett band som heter Rocksteady Crew från Holland enligt band. Och låten heter Rocksteady Crew. Så jag har googlat på fel sak här. Ja! Jävla Google. Fan också. Ja, vi får börja om där och säga att det är Rocksteady Productions vi ska prata om. Nej, men Rocksteady Crew, det är ju lättrallat och fint. Och det är sånt där man kommer ihåg. Hey You och så vidare. Ja. Har du den på singel? Jag har den på maxi-singel. Jag med. Jag har nog ägt den en gång i tiden. Innan jag sålde min samling. Jag har för mig att det är ett graffitomslag på den. Ja. Titta, jag vet det också. Så jag satt och tittade på den efter vi hade bokat tider här, så satt jag och tittade på YouTube. Och ibland är jag lite rädd för hur datorer och mobiler det här funkar. De säger så här, nej, de spårar inte. Och så har jag sökt på Rocksteady Crew för att jag ville kolla upp lite källor så att allting blir rätt. Ja. Riktigt att allting blir rätt. Och letade upp lite fakta. Och sen gick jag ut på YouTube och helt plötsligt så kommer Rocksteady Crews video upp. Och jag bara så, jag har inte sökt på det här på YouTube ens en gång. Varför kommer det här upp? Men det var ju det du ville ha. De har ju läst dina tankar. Ja, men det är lite läskigt där med Google. Nej, vi följer inte. Och så följer de. Usch. Men det är Rocksteady Production. Och var det inte lite andra Rocksteady där också? Där med? Ja, men det är väl som jag uppfattar två bolag i ett här. För det har ju... Ja, de har lite Rocksteady Music och det har Rocksteady Management. Ja. De ingår i Rocksteady Production. Ja, då är det ett moderbolag med underbolag. Antagligen så är det ju så. Finns det inte ett litet holdingbolag också som någon har gömt där? Ja, men innan vi går in på det djupa nu om Rocksteady här, så ska vi rätta till en sak här som vi har... Absolut. För att det här är ju en serie där vi pratar om företagen, och det här är ett väldigt svårt ämne. Det finns information och det finns lite spritt information, men det är inte så mycket information om alla. Det är som till exempel Rocksteady Productions, så är det väldigt svårt att hitta information. Så jag är lite förvånad att du har hittat så jävla mycket, Roger. Alltså? Jag är lite, och så hittade jag lite grejer som jag skickade upp till dig. Ja. Lite bilder och sån dokument jag hittade. Så lite roligt att hitta dokument på nätet faktiskt. Ja. Och så att det här serien är lite svår att göra, så ibland kan det bli fel. Och det var ju lite fel förra gången, och så har vi fått våra lyssnare har hört av sig och sagt att där måste ni rätta till. Och den här gången var det inte ens jag. Nej, det var inte du. Det var Roger som kommer fram. Ja, men nu ska vi har ju gjort programmet tillsammans. Ja. Och sitter vi i samma båt. Har Roger borrat hål i båten, så då får vi hjälpa till att plugga på. Vi kan ju inte säga att det är hans fel. Båten sjunker. Ja, men jag har på med det. Nej, båten sjunker. Det är kollektiv bestraffning. Ja, men då blir vi blöta allihopa. Är det det du säger? Ja, det är det jag menar. Nej, vi blir inte blöta. Vi pluggar den nu så vi slipper bli blöta. Ja, nu kommer rättelserna sen sist då. Ja, vad har du kommit med för rättelse här nu? Den rättelsen var ju att Chris Lent inte var anställd hos Acoin Management utan hos Glickman och Marks. Och det kommer ju från pudens kärna, om man säger så. Ja, från honom själv där. Alltså. Precis. Ja, som den här personen då hade frågat. Han har varit lite upprörd och har inte pojkarna koll på det här? Och vi hade missat det på något sätt. Ja. Men sånt kan hända. Ja, är det inte lite häftigt i alla fall att här sitter vi och gör en obskyr podd i Sverige om ett litet obskyrt ämne som heter Kiss, som vi har ett litet samtal kring. Och sen så sitter en av våra små hemliga ikoner, Chris Lent, och får reda på det. Och rättar. Jag är lite varm i jag lugnar ner det här nu, Bent. Men samtidigt fick vi också information vad det företaget gjorde med. Det var ju
sköta ekonomin. Precis. Så att de skötte frågorna och ekonomin åt Acoin Management. Acoin Management var ett övergripande bolag som gjorde allt möjligt. Men sen behövde de underbolag för att göra lite andra saker. Och då är det här företag, Glickman Marks, som sköter ekonomin. Och då får vi ju svar på vad den andra gubben var för någonting som vi inte visste sist, den här Glickman. Vad gjorde han? Han var ju någon ekonomigubbe. Ja, men han var ju där bara för finansernas skull. Nej, men han kan ju varit den som har varit duktig på ekonomi och... Ja, men han kom ju från finansvärlden. Revisor i företaget. Och sen var Lent den som skötte bokföring och allt det här. Och troligtvis revisor också som sitter och kollar på papper och sånt där. Och vad som ska betalas. Och det behövs. Och Marks, han var nog bara en ägare där. I sådana fall kan jag tänka mig. Och sen var det viktiga att Bill Aucoin var inte en utav... Han ägde ingenting. För det tyckte jag var lite konstigt. Jag la in på videon också. Om man tittar på videon så ser man när vi pratar om det där när Acoin Management får sparken. Ja. Och då hade du hittat uppgift att han var kvar. Och han var inte kvar. Jag tyckte det var så konstigt. Han har fått sparken men han är på det andra företaget. Och då gjorde jag den här animationen där han sitter och tittar in i bilden lite. Har ni tänkt på det? Han är längst ner till höger i bilden och så tittar han upp så här lite. Så här. För det är lite lurigt. För det var redan då jag tyckte det var så konstigt. Varför är han med fortfarande om han ändå fått sparken? Så jag var lite tveksam och så fick vi bekräftelse på det. Ja. Och sen är det så här en annan sak som vi ska också säga att vi spelar in så många avsnitt i Let Me Know-podden. Och vi har det att det ska komma ut ett avsnitt i veckan. Ibland kan det komma fler avsnitt i veckan också. Men alla måste ha tanke på att de här avsnitten är inte inspelade samma vecka. Så att avsnitten är inspelat långt före många gånger. Och vad det gällde till exempel det programmet så hann vi inte rätta till det som vi visste. Som vi hade fått information innan Acoin Management-programmet släpptes hade vi fått information. För Glickman var redan inspelad. De spelades in i dagarna efter varandra. Precis. Och till och med samma dag. Sen gjorde vi om Glickman och Marks för vi tyckte det var lite för rörigt. Ja, alltihop. Så spelade vi om alltihop. Och då undrar ju folk varför jag är så intresserad av tidsresor och sånt där. Det tror fan att man är intresserad av tidsresor. När vi spelar in i en viss ordning, släpper i en annan ordning och ibland blir det fel. Ja, det tar du upp. Nu måste du sluta med dina tidsresor. För du hade det uppe nu senast när vi pratade med Erik Hellqvist. Då hade du dina tidsresor där nu igen. Ja. Så antingen skriver du en science fiction-bok eller så är du tyst om det. Och du fick en utskällning sist också utav mig på Erik Hellqvist. Och det var om... Vad hette det där? Ja. Det var det här när du kommer ut ur garderoben. Och jag säger så här, nej du kommer inte... Du har varit ute och glättat ur garderoben stup i kvarten. Som svar på din fråga, jag har börjat skriva en bok om tidsparadoxer och det är en roman. Och jaha, okej. Om hur du kom ut ur garderoben eller? Nej, det handlar om ett litet experiment som äger rum på KTH med magnetism. Och det här gör att en kille gläntar på en annan tidsperiod och besöker den. Den kan bli jättespännande. Och när har du tid att göra det där? Ja, det har jag ju inte. Det är det som är felet. Nej, det var det jag tänkte. När har du tid att skriva den där? Jag har... Nu stänger vi den dörren. Nu stänger vi magnetismdörren. Men jag tänkte på framtiden sett här nu. Det kan komma att dyka upp saker som är lite så här. Ja. Eftersom det är svårt att hitta totalinformationen. Så att vi kommer att rätta till de sakerna som dyker upp efter vägens gång också i avsnitten efter. Om vi får information. Precis. Så rättar vi till det. Och så att Ja. man får säga så att det här är en liveserie och man måste följa den. Ja. Från början Det är jobbigt. ut för att kunna få all fakta på plats. Och så. Det var ju någon lyssnare eller tittare som tyckte den här var svårslagen. Den här programserien. Alltså, oj då. På ett bra sätt. Har du fått beröm här nu? Det här Jag tror det står på Anchor-sidan. Jaha, det här är inte bra. Alla våra experter får beröm, Bernt, men vi får ingen beröm. Det var
fantastiskt avsnitt och en svårslagen serie, stod det. Ja, och det kan nog vara det här att det är... Alla vi har ju hört talas om dessa jävla gubbar hit och dit och alla dessa företag. Men det är det här, vad gjorde de egentligen? För det är lite snurrigt. Till exempel Rocksteady Productions vet jag, det brukar stå på t-shirts, det står på skivor Precis. och sånt här. Så att jag misstänker att det här är mer åt musikhållet alltihopa. Ja. Och då kan vi ju ta bort den här helt och hållet, den här som vi sa på förra Glickman Remarks att de skötte merchen. Nej, de har bara skött ekonomi och jag tror att Rocksteady är det företaget som skötte merch och musik. För det är där kontrakten är skrivna när det gäller musik och sånt här också. Då börjar vi med Välkommen. Production. Alltså, ja, tack ska ni ha. Ja. Först massa gnäll och sen välkommen Roger. Det var ingen gnäll, det var ju bara det är som att sno snask av ett barn ungefär. Man ger dem en godispåse så tar man tillbaka den bara. Det är granskningsnämnden har varit framme och Ja. vi rättar till. Nej, men det är väl bra att det är folk som engagerar sig. Ja, jag tycker det är jättebra för att det här är ju, oavsett så ändras ju historien. Det är ju bara att se på vilket ämne som helst. Det är romarriket. Ja. Vi vet inte allt om romarriket. Det ändras och det kommer ny fakta. Det fick jag lära mig på Kiss FAQ-podden igår. När det var någon som sa någonting. Ja, men allting ändras ju. Ja, men det görs. Och sa Julian Gill så sarkastiskt där att ja, men vi har ju inte all fakta om romarriket heller. Det skrivs ju fortfarande böcker om romarriket. Men det är inte det konstigt att man i efterhand upptäcker saker som ägde rum då? Ja, man har hittat rätt dörr att gräva ner i. Du menar och det är så på Kiss-kretsar också. Men nu har vi bubblat och haft oss här i... Men vet du vad, Marco? Det här är ju en parallell till Kiss. På det du romarriket? sa. Ja, indirekt. Därför att det hände en massa saker i början i Kiss-karriär och bolagen runt omkring som vi då inte visste någonting om. Samma sak med romarriket. Massa saker som händer, ingen dokumenterar, men det finns sparat någonstans. Och sen nu så är det någon som gräver upp någonting. Och det är ju det som exempelvis Roger har gjort och även du, Marco, Julian Gill och några till har varit och grävt efter saker som vi inte visste om att vi behöver veta om för att förstå en helhet. Nej. Nu ser ni bara förvirrade ut. Nej då, det är lite... Det brukar bli det utav dina tidsresor. Det blir lite förvirrat. Ja. Nej, men det är lite som jag sa i något tidigare avsnitt att det är ingen som har gjort det här tidigare i poddformat alltså. Nej, men jag sökte faktiskt på YouTube efter videos där i det ämnet och jag hittade ingenting. Nej, det var det jag misstänkte. Jag var bara så här, jaha, det här var ju jättetråkigt. Det var ingen som hade grävt lite så att man kunde titta om Rogers grävningar är bra eller inte eller sånt där. Men det tyvärr. Och då kan det vara bra oavsett vad att vi faktiskt har gjort det, vi gör det och vi kommer att göra det. Men Rocksteady Production är ju egentligen, som jag har förstått, två bolag. Det är Rocksteady Management och Rocksteady Music som ligger då under Rocksteady Production. Ja, men det var ett till också. Ja, publishing också. Ja. Precis, publishing, sorry. Så det är men jag vet inte om publishing är ett nyare företag eller fanns den då också redan? Alltså den information jag har är ju att det här bildades 73 redan. Ja, det stämmer. Men jag vet inte om alla de här underbolagen bildades 73. Det är lite... Det kan vara efter behov. Precis. Så att de som startade företaget var ju då igen Bill Aucoin. Ja. Fiskan pengar här också. Nej, det är ett vettefarskott. Nej. Han ville nog bara ha ett företag som hade kontroll på det där. Precis, och sen var det hon då Joyce också. Joyce Bogart, ja. Ja, eller Beavitz som hon hette då, ogift. Ja.
Men sen då så var väl Sean Delaney var ju också han var ju en viktig figur för Rocksteady Production, men jag vet inte om han var anställd på det bolaget eller om han bara var med i Coin Management. Det framgår inte riktigt. Men han var där och öppnade dörren och hälsade på. Det är lite saker och sånt här i alla fall. Jo, men för de jobbade ju med visuell identitet och scenshower och sånt. Och han var ju då den som var experten där då. Men jag satt och tänkte på en sak när det gäller Sean Delaney. Har han alltid varit i intervjuer sådär komplicerad? Och... Alltså det finns väldigt lite intervjuer med honom alltså, i ljud- eller videoformat. För vi har ju pratat om de här i tidigare avsnitt. Ja. Om Acoin, om när han ger intervjuer på så här olika expon. De är väldigt... Att han lyfter sig själv som att han skulle ha varit någon Jesusfigur som ville vurma om Kiss så att de inte varit blåsta och det här. Och sen ena sidan är han kreativ, men det verkar som det är lite åt det här vi skulle idag kalla för bokstavskombination av något slag där. Antagligen. And I lived it now differently. They were like my babies. I wasn't going to let anything bad happen to these guys that it happened to me. And I because I've been through the Sitpa route before that way, I was prepared for lies from record companies, lies from managers, and I would just go in and style Noah talk just like that. I was also the vice president of the company. So if I didn't know something, I just kick the door and go and say, no, this is wrong. I was the protector. Along with that, I wanted them to succeed. I wanted them to have all those things they wanted. So from an outside, set of eyes, I would watch G and I'd go, no, that's not what, I see what he wants to be. And I literally make him do those things he wanted. Får jag fråga en liten sak kring de här intervjuerna? Betyder det att de intervjuer som finns, som är hyfsat tillgängliga, att det är expo-intervjuer från inte nutid, men nästan nutid? Ja, för jag hittade 2000-talet. Ja, 2000-talet, och när det gäller annars så har jag hittat när han släpper musik. Mm. Han pratar om album, men han pratar inte... Jag har inte hittat någonting där han säger om Kiss-tider. Det kanske finns någonting där han har ju nämnts. Men jag vet inte, nämndes han så mycket på 70-talet igen? Nej, han gjorde inte. Det var därför det har varit intressant om han har levt, att han har släppt ut en bok. Om man tar bort all det här uppe och läser mellan raderna, så hade man fått en ganska bra bild hur det såg ut 73. Det som jag tänker på, Alex Bergdahl gjorde ett poddavsnitt som handlade om Gene Simmons för ett tag sedan. Och där så hade han fått tips om en bok som egentligen inte handlar om Kiss överhuvudtaget. Men det handlar om en klasskamrat till Gene Simmons när han gick på skola högre upp i New York. Och det finns ett kapitel som handlar om Gene Simmons som Alex Bergdahl har bara fått tips om. Och det är så jag kanske tänker att det kanske finns omnämnt grejer om Sean Delaney, men man måste hitta det via andra källor som vi kanske inte letar. Men det kan ju vara ett specialavsnitt att börja googla fram, för att han var ju så pass viktig person ändå. Och han har ju varit som en spindel lite överallt. Ja. Om man säger så. Och han var ju i nära kontakt, om man säger, av tredje graden med Bill och Coin. Att de var ju umgicks där och blivit påverkade, så att det är ju mycket som kommer där. Men var det alla som satt i det där företaget? Eller Nej, alltså Neil Bogart också, men han var inte med i bolaget heller, men han var ju knuten till det eftersom det var musik och sådana saker. För det var ju det som var grejen, att det är inte Kiss som har regikontrakt med Casablanca, utan det är Rocksteady Music som har kontraktet med Casablanca. Ja, som heter det är för Kiss då. Att det är ju att de går... Managementbolaget är Acoin. Ja. Och så vet vi att det här Glickman och Marks, de sköter finansdelen. Rocksteady Crew... Rocksteady Productions. Det var inte bra det där att lyssna på det där. Rocksteady Productions har ju hand om skivor och merch och allt det här. Och där har de då skivkontraktet. Och det hittade vi ju. Jag googlade ju fram någonting där de har skrivit. Och där ser man ju alla
papper och sånt där. Så det lägger vi ut här sen när vi kommer fram där. Det är det som är lite roligt. När man liksom söker på de här grejerna så hittar man ju ingenting alltså. Nej, det ligger på väldigt udda sidor ligger det information och så får man söka och så kan man hitta sidor där det påstås att hitta information. Så ger man upp och men helt plötsligt, men här är det ju lite information. För vi hittar ju det här brevet också när Rocksteady Music hotar med att säga upp sitt kontrakt med Casablanca Record. Ja. Och det var ju den 11 september 75 de skickade in och brev att de ville ha pengar och fick då $2 miljoner. Det var ju konstigt att de fick så mycket pengar. Ja, men jag tror att Neil Bogart fattar nog det här var på väg någonstans och han vill inte bli av med dem helt enkelt. Nej, men att han hade de pengar. Först inte betalt och... Okay. Det är lite lustigt. Det här förklarar en otroligt viktig sak i Kiss karriär. Och det handlar ju om Bill Aucoins American Express-kort som är liksom legendariskt nu för tiden. Your bill, sir. Thank you very much. American Express. Thank you, sir. Is it too late for a car? A car, sir? I'm afraid you'll need a deposit. American Express? That should do nicely. The American Express card says more about you than cash ever can. I recommend you apply now. For your American Express application form, ring 01-388-1111 now. Att han fick pröjsa en hel turné och så fick han ljuga när kreditnissarna ringde från American Express och sa det att ursäkta Mr. Aucoin, men han är verkligen säker på att ni kan betala det här. Jajamensan, säger Bill Aucoin. Ja. För att han satt då, och det vet vi ju nu tack vare de här skrivningarna, att han satt ju och väntade på en ganska rejäl sudd med pengar som Casablanca av något skäl inte hade pröjsat. Men utan American Express-kortet, inga turnéer. Och det är en otroligt spännande what if. Om inte det hade funnits, Casablanca vägrade betala ut pengar, hur hade det gått med turnén som sen blev Alive-plattan? Den kan ni se. Den hade aldrig blivit av. Nej. The rock album of the year, Kiss Alive on Casablanca Records and Tapes. Wanna rock and roll all night and party every day. Black Diamond! Kiss Alive, specially priced 2-record set with 8-page color poster book on Casablanca Records and Tapes. Kiss Alive! Nej, men jag satt och funderade här nu, sitter och säger att Bill Aucoins guldkortet gick ju på Accord Management också. Ja. Använder han det på samma kort på Rocksteady? Vad jag har förstått, kära fina vänner, så var det här hans privata. Och vad jag har förstått. Privata, okej. Han gör utlägg med andra ord som han vill ha betalt för. Sen så han säkert har plockat ut med råge sen efteråt där. Men därav får han sparken sen. Ja, tack. Men det här är en så otroligt spännande tanke. What if? Och många gånger, vi har ju haft personer som har kommit till oss med programidéer där vi då ska så att säga spekulera i vad hade hänt om inte det här hade hänt. Och jag kan ju redan nu förutspå att om det hade hänt, då hade vi inte suttit här nu och pratat om den här tiden. Vi hade inte känt varandra överhuvudtaget. Nej, det vet vi ju inte. Kiss hade kanske slagit igenom, men det där vet vi ju inte. Nu är det ju här som är sanningen och historien. Och då blir det ju den historien som Men tänk allting som var planerat i september 75. Det var ju planerat en Europaturné redan på hösten 75. De var flyttat fram, som det hette då, på grund av att Aucoin ville inte släppa den amerikanska marknaden och åka till skit i Europa som de tyckte då. Och hela den biten, skivan kommer och så blir det liksom försäljningshit. Var någonstans hade de hittat den där försäljningshitten och pengarna till Destroyer sen? Det hade inte funnits. Nej, men det... Ja, men det är mycket om och men där. Ja. Finns det någon mer att prata om ledningen där? Vad hade de för olika uppgifter? Har du hittat någonting om det? Vi ska se.
Alltså, Joyce var ju partner till Acoin och delägare av bolaget. Det var ju de Ja. två som startade den då. Och hon har ju då lite olika erfarenheter inom musikindustrin. Jag tror vi tog det här redan i Acoin-avsnittet. Men det står ju också att Neil Bogart och Rocksteady och Casablanca spelar en avgörande roll för varandra under bandets tidigare år. Och det stämmer ju verkligen. Ja. Så att... de flesta tror liksom att det var Kiss själva som hade något kontrakt med Casablanca. Jag tror inte jag har hört det här förut någonstans, att det har gått via Rocksteady. Att det är de som är huvudmotståndare till Casablanca egentligen. Nej, men det är ju... Ja, men det är ju inte så konstigt om man har Nej, olika... det är logiskt. Det finns ju där. Det handlar ju om den uppfattningen som vi har fått genom åren, nämligen att Kiss, underförstått 4 medlemmar ifrån New York, har ett avtal med Casablanca. Och sen nu, idag, denna söndag, så får vi rätt på: nej, så var det inte. Nej, men det kan ju vara det att för Kiss är... Nu får du tänka dig stora. Kiss är ju under Acoin Management. Mm. Ja. Och de sköter det. Acoin Management har Rocksteady som sköter musiken. Och de förhandlar kontrakt med det. Och det har ju inte Kiss med att göra ett skit egentligen. Vem som sköter den biten. Nej. Acoin Management. Så Men- att det är då... Och för Kiss är det ju bara Acoin Management som är deras... den som sköter om dem och pratar med dem. Precis. De har ju ingenting med underbolagen att göra. Fast Nej. är det ju på många företag. Ja. Och det är ju dit man går och säger det, att jag vill ha pengar till en ny bil. Tack. Ja. Och så får man gå och sen... Och att inte sen Kiss får pengar, det beror ju på att Rocksteady får inte betalt. Och Rocksteady kan inte betala Acoin den summan som management. Och då blir det ju att den som har kontakter med Casablanca, som vi har papper på dem och skriver, det är ju Rocksteady som måste då stämma och sånt här. Det är ju det som är kruxet. Och för Paul och Gene och Peter så är det ju bara Acoin Management, och då hoppar de ju på själva chefen där, att det är han som är snål, han håller i pengarna. Vad är det som händer? Han visar bara sitt jävla kreditkort och vi får ingenting. Och det är som Paul har sagt i videos här, ja, jag vet hur det känns att vara känd, men jag vet inte hur det var rik. Att alla sa ju det nu när Destroyer kommer så här, nu har ni pengar, och det har han ju sagt många gånger. Nej, jag vet hur det var känd, men jag vet inte hur det var rik. Så kan man ju modifiera det där och säga, ja visste det väl de hur det kändes att vara rik 77. Ja. Att det var ju inte gatans barn längre som satt i en tråkig liten vän och frös från spelning till spelning. Men man glömmer så gärna rätt sådana där grejer. Jag har ett annat bolag i huvudet. Som Ja, men förvillar du inte här nu oss här nu? kanske eller inte. Ja. Om vi går fram några år så finns det någonting som heter Kiss Catalog. Och Kiss Catalog är väl de som stämmer, är det polygram på en sjukt massa pengar. Så att vi vet att Kiss Catalog kommer sen, men just nu så är det här gänget vi pratar om. Bara så du vet, Bernt, så kommer ett program om Kiss Catalog också. Ja, så håll dig lugn här nu, Bernt. Du är så här direkt så här ivrig. Vill börja gräva i allting på en gång. Allt. Prata nu om Rocksteady. Det kom igång 73. Eller hur? Ja. Ja. Som jag förstår så tog ju Rocksteady Production då Kiss under sina vingar då 73 där. Då var ju bandet ändå okänt liksom. Och med Acoin och Sean Delaney då, deras ledarskap, så kom de ju då från att vara ett obskyrt rockband till ett världsfenomen. Det vart ju så. Ja, det gick rätt så fort ändå, tycker jag. Ja, men alltså om man tittar på vi säger från 73 till 76, 3 år är väldigt lång tid. Nej, det är fan inte lång tid då. Det är inte lång... Ja, nu går det jättefort. Nej, det är ju inte lång tid idag heller. 3 år från... Vänta nu. Din härdsändelse. Jag vänder. Låt mig få påminna herrskapet om en sak. Kiss var i Sverige maj 1976.
De kom tillbaka i oktober 1980. Vet ni hur jävla lång tid de åren var? Du är ung då, Dan. Ja. Det är en annan sak. Tänk så här, hur länge har ni kört Let Me Know-podden? Det är 3 år, drygt. Ja, och det är väldigt kort tid. Det har gått, nej, det känns som ni har funnits här för fan i 15 år redan. Ja, men du har ju sett mig hur länge som helst så att det är inte så jävla konstigt. Du förknippar fel här nu med alltihop. Så att jag tycker det är väldigt kort tid, hela det steget. Och från 73 till Mastodont-turnén 76 så tycker jag att det går väldigt fort. Ja, eller, jag vet inte om jag håller med. Men så snabba karriärer har inte folk idag heller. Eller band. Nej. Men många band idag kommer inte få sådana karriärer heller. Det är mer så här one hit, sen försvinner de ju oftast. Den här kalibern på band kommer nästan aldrig existera någon mer. Alltså. Ja, Bernt har ju sagt det i ett annat avsnitt att han hade läst någon undersökning att bandfenomenet håller på att försvinna. Ja. Och det är bara solo som gäller. Och det är ju jättetråkigt att den här dynamiken ett band skapar. Fast det finns nackdelar med band också. Om man är 4 medlemmar så är det 4 viljor. Och drar man inte åt samma håll så blir det väldigt jobbigt att spela i band. Men det är inte samtidigt en dynamik i bandet. Att det kan bli lite åska, det kan bli lite regn. Så länge de är överens så är det inga konstigheter. Men det är alltid någon som vill dra åt ett annat håll och så blir det en massa... Ja, men det är ju som ett förhållande. Det är väl, du är väl aldrig överens om du ska presentera, ska gå och köpa en PlayStation 5 Pro här nu för 10 000. Det går man bara och handlar. Den andra handlar. Och då tar man konsekvenserna sen då. Ja, okej. Ja, men det blir ju konsekvenser. Det blir jag råd. Nej, håll det till bolaget här. Ja, men en sak. Har ni hört talas om girl math någon gång? Kvinnors matematik. Det är bara att dra till den situationen. Det har jag fått lärt mig på jobbet nu. Girls math. Roger, Man tjänar på det här. Roger, bara så att du vet. Jag har en ledig extra säng och ett ledigt rum om du behöver. De hade ju hand om den visuella identiteten och scenshowerna då. Ja. Och det här kan vi knyta tillbaka till Sean Delaney också. Jag vet inte. Han påstår att det är han som har kommit på det här med att spruta eld. Det är han som har kommit på att spotta blod. Det är han som har kommit på alla moves. Det är han som har kommit på alla scenkläder. Han har kommit på allt. Ja. Fast först stod det att det var Bill O'Coin som kom på det. I böcker på 70-talet. Ja. Men det är ju Sean Delaney. Men vi vet ju egentligen inte vad som är sant i den där historien. Alltså med blodet och... Nej, och nu är ju Bill O'Coin borta, Sean Delaney. Ja, så det går inte att fråga. Nu blir det Pauls och Jeans och Ace och Peters versioner. Och det är ju mest Paul och Jeans versioner vi får hela tiden. Ja. Så att det är lite svårt det där att veta, men vi får väl anta att det är sant. För att de har ju gett cred och sånt där. Men jag vet inte, har Kiss gett så mycket cred till Sean Delaney alltid? Det är vid något tillfälle som de lyfter honom som en 5:e medlem typ. Men jag kommer inte ihåg vart det var. Är det de här senare intervjuerna de gör? Ja, det är någon gång på 2000-talet i varje fall. Det är inte tidigare. Där de liksom erkänner då att han var en viktig del av Kiss image. Men det framgår inte vem som har gjort vad, om man säger så. Det var därför jag menar på, hade det kommit en bok så hade man kunnat läsa mellan raderna om det här stämmer eller inte. Ja. Men det som blir intressant i det här, det är ju om man nu tittar olika år igen, vad Gene och Paul har sagt om olika medlemmar. Oavsett om det är Delaney eller Ace och Peter. För att Ace och Peter under en viss tid, de var ju bara någonting som katten hade släpat in. Och att de sänkte bandet och hela den biten. Och sen, så, de måste ha träffat någon sån här mediastrateg som har sagt åt dem att nu säger ni så här. Ace och Peter var oerhört viktiga för de första åren av bandets vara.
vara. Ja, men det har du ju fått bekräftat att det började ju på convention-turnén. Jo, men det är ju bara att titta 73. Hade det blivit den dynamiken, det soundet, allting, om vi hade haft en Ace Frehley utan hår, Bob Kulick istället, hade det blivit samma sak? Det vet vi ju inte. What if igen? Ja, vad? Nu. Håll lite i Rocksteady här nu för Gåger. Ja, men det hänger ju ihop med det här. Tänk Ja. nu så här, om man hade haft tvärflöjten kvar på Ki, vad hade vi haft då? Nej, inte in på den. Nej. Usch. Men jag tycker jag förknippar Rocksteady med den här punkten du skriver upp där, merchandise. Ja, precis. För det finns ju på alla jävla t-shirtar så står det Rocksteady och sånt där. Ja, precis. Och det har väl alla de här pirattillverkarna också Spotlight. Jag har sett dit det där Rocksteady-märket. Ja, men då är det officiellt så här, okej. För alla de loggorna står det ju... Jag har aldrig sett något annat än vad heter det? Rocksteady Production. Det är namnet. Så det står inte Rocksteady Merchandise eller någonting. Utan Rocksteady Production står bakom det. Och det var ju allt där från dockor till lunchlådor, serietidningar, actionfigurer. Men jag hade faktiskt en sak till med visuell identitet. Aha. De byggde ju faktiskt en, vad ska jag säga, där medlemmarna fick ikoniska figurer egentligen. De fick ju karaktärer allihopa. Det var ju något tidigare avsnitt som det var någon intervju där Bill Coyne säger att de är mer än bara... Ja, just det. Ja, för 78-79. Precis. Det är liksom inte AC och Paul och Peter som är Kiss, utan det är deras karaktärer. Och det byggdes ju redan... Det började redan 73-74 att bygga upp de här karaktärerna. Där har du ju... Men det blir väl officiellt egentligen... Kan vi inte... Vilket brev är det de står de här... Är det alla i de här noterna finns de skriver någonting? Ja. Det var en kvinna som skrev... Och där har vi precis det jag ville slinka in på, nämligen en person som var mest känd under sitt alias Sergeant Steele. Det vill säga hon som skrev allt och införde de här imagerna. Om jag inte ihåg, har vi haft det här i ett program? Eller? Ja, vi har pratat om det för länge sedan. Precis, för jag tycker mig känna igen det här samtidigt som jag säger det. Men så där skapades ju de här, och det var ju Coyne som sa det att nu ger ni fan i att bli fotograferad utan smink. Och hela tiden så trycktes den här imagen på mer och mer och mer. Och för sin tid så var det genialiskt. Det var de och ett band som heter Residents som ingen visste vilka de var. Eller i Residents visste man inte ens några artistnamn. De var bara de. Ja, men samtidigt blir det ju också en börda för bandet i det ögonblicket också. Ja, men du vet ju som Paul sa på 76-turnén, han stod som rockstjärna på scenen, sen åkte han hem till sin egen lägenhet och var helt solo. Han visste inte, ingen som visste någonting liksom. Det är väldigt synd om Paul hela tiden här, tycker jag. Det är hela tiden, jag har inga pengar, jag är fattig, jag är känd. Och så vet han, jag är ett nytt så honom helt, då tar vi inte parti på honom. Nej, och det är inte så där. Jag är där och paff. Sådär. Är det nu vi ska ha en disclaimer att det finns andra medlemmar i Kiss än Paul Stanley? Är det det vi måste... Ja, det finns andra medlemmar också. Där. Men just det här med personan, liksom The Demon och katten och allt det här. Ja. Jag tycker det slog igenom som mest faktiskt när Dynasty kom, när de fick sina färger, eller soloplattorna med sina färger runt omkring sig. Då var det ännu mer personifierat. Paul Stanley. Gene Simmons. Peter Chris. Ace Frehley. The Kiss albums, one by each of the 4 Kiss stars on Casablanca Records and Tapes. Att Gene på rött och på lila och grönt på Peter och blått på Ace. Ja, det var ju inte så på Alive 2 ens. Nej, det började på soloplattorna. Det var där den grejen kom. Och jag vet inte
om det var en slump att det var så eller om det var medvetet de gjorde så. Kan det ha någonting med filmen att göra också? Det här stora mästerverket man gjorde. Now what? Hey, quick! This is Jane. I'm at Station 48. Hey, get some backup units over here. Just do it, man! Och då hade de här smyckena, man öppnade lådan och... Men det här är jag det. tror inte det var så mycket färger i Mission. Jo, de hade Ja, det. talismanerna, ja, men det var väl inte de här färgerna utan det Nej, de hade, plattorna. de hade inga såna här fuskboar runt halsen. Nej, men sen kom det ju mer och mer den där biten att de hade färger runt omkring sig för att det ser man ju också på... Ja, Paul gick ju så långt så att han snodde mosters klänning på sig och så hennes jävla blus på Dynasty-turnén där. Jo, men det är ju bara att titta på fotograferingar på Dynasty, alltså promofoton och det. Jean står i röd bakgrund, Paula lila bakgrund, Ace står i space landskap med ljusblått och Feature har grönt bakom sig. Så att Det där djuret som hängde på Peter Criss, är det ett utrotat djur nu? För det finns inte längre, va? där det finns ju någon sån här förening för utrotningshotade djur. Jag tillhörde den föreningen. Vad var det för djur som hängde på folk? Ja, jag har ingen aning vad det var. Jag har aldrig sett det i naturprogram eller någonting. Det här gröna, riktigt så här klargröna svampar och grejer. Vi får kontakta Världsnaturförbundet, WWF, och fråga. Men vem designade det där Peter Criss? The return of Kiss. The return of Kiss. Don't miss the return of Kiss. It's the album you've waited 2 years to hear. Kiss Dynasty. It's the hot new, all new album from Casablanca. Kiss Dynasty. Ja, man kunde ha gjort lite tuffare. Han såg ju ut som en jävla puderkärring på hösten. Ja, men det är som jag säger, Jeans äldredräkt, den som har designat den har ju guld i kant i min. Ja, men den har ju ett riktigt bra hölster där nere för The Love Gun. Alltså, den är ju riktigt pikande bubbla. Men ska vi hoppa tillbaks? Men de gjorde ju skivor också. Det var ju de som hade hand om skivorna. Där står det ju alltid Rocksteady. Ja. Det måste det, man ju veta. Det är väl de som har lägat på beställningen antagligen också. Ja, de har säkert sett till att det pressas och allt det här och man distribuerar skivorna och det. Och det var de ju duktiga på när det gällde solalbumen. Då var det jävla fart på skivdistributionen. Ja, de sålde
Ja, jag gick igenom det där solopodden. Det var ju några fantasits, men allting gick ju tillbaks i stort sett där. De hade ju sådana dealar ju. Ja, jag la ju upp den där filmen där man säger den har sålt fler. Fan, de håller ju på att tillverka det. Den ska ju precis börja sälja. Hur fan kan de ha sålt? Det var ju skivbolagen eller butikerna som hade beställt så mycket. Ja, Och då, Ja. det som jag undrar, det var ju turerna kring det här var ju precis det här som ni är inne på. Att det pressades något in i helvete med plattor. Och på den tiden så hade ju skivaffärerna fri returrätt. Allting som blev över skickades tillbaks. Och så var det någon nisse eller någon nissa som satt och klippte i hörnen eller borrade i omslagen. Och mycket av de här kom ju till Europa i containrar. Kiss stämmer skiten ur skivbolaget. Är det på Kiss-katalog nu igen? Ja, han är på Kiss-katalogen. Men- Man kan inte låta bli det. Men nu kommer vi till frågan. Vad fan hände med alla de här skivorna sen? För att ett tag så fanns det oändliga mängder med de här cutoutsen i svenska skivaffärer. Och jag pratar om oändliga. Jag är aldrig dramatisk. Vad är oändligt, Bernt? Jag har aldrig sett oändliga mängder. Ja, den börjar, nu ska vi se, det börjar här ungefär och det slutar Ja. precis där utanför. Då är det oändligt för man ser inte det. Ja, och hur många var det utav varje ex? Ja, minst 5. Nej, men det jag Jag försöker minns dem och det var väl fan inte oändliga mängder då. men det var många affärer. Hur får du skriver ju om historien hela tiden. Det fanns en skivaffär på Sergels torg under fontän när man gick ner för en trappa. Där det var typ så här basar med skivor. Där nere fanns det alltså Verkligen. metervis med soloplattor, cutoutser. Metervis pratar vi om nu. Det var där jag hittade alla de här Kiss the Singles för typ 10 spänn styck. Fan, jag skulle ha köpt lådor då. Och det var de här som var första sidan på liveskivan med nya omslag, italienska och holländsk pressade. Alla de där fanns där med cutouten. Alltså Gene hade ju alltså metervis med cutout och Genes soloplatta. Och då är min fråga, var tog alla de här skivorna vägen sen? För det var väl ingen som köpte på sig lådvis och hjälpte upp? Bernt gjorde det. Bernt köpte. Nej. Med facit i hand skulle man köpa för de kostade ju ingenting. Det var ju gratis nästan. Ja, men det var ju bara en fluga. Det skulle ju gå över. Det där. Så hur fan ska det köpa ett år? Men min fråga kvarstår fortfarande. Vart tog de här oändliga mängderna skivor? Ja, det har du sagt. Det är en fråga, en shoutout till allihopa som lyssnar på. Vart tog alla cutouts-skivor med Kiss vägen som fanns i Stockholms undre skivvärld? Vart tog de vägen? Ja, för de var verkligen i undre världen. För det var en basar där. Ja, men ärligt talat. Disk. Men man skulle ju inte köpa sådana. De var ju inte bra. Det var ju sågat i skivan. Ja. Jo, men alltså ta den här australienska The Singles, vinylen. Vad kostar den idag? Ja, men det visste väl inte du att den skulle kosta Nej, men år senare hur mycket? nej, för det var det jag menade. Hade man vetat det så hade man ju köpt 10 kartonger utan problem. Ja, det visste väl inte du då? Nej, det År senare så är det bättre än Ericsson-aktien och det är bättre än det. Hur fan ska du veta det? nej, det vet jag ju inte. Och du hade inte ens de pengarna på den tiden heller, skulle jag vilja påstå. Men Rocksteady gjorde väldigt mycket skivor har vi kommit fram till. Så de gjorde cutouts och allt det. Jo, men de var ju även inblandade i liveframträdande och marknadsföringen också. Så att, Ja, för det får vi ta bort från Glickman Mark som vi trodde att det var de som skötte. Men då är frågan, vi hade ju med här Saturday Night Fever i senaste Glickman Marks. precis. Men där står det klart och tydligt att det var bara det som det här Howard Marks ja, eller om det var Glickman Marks som gjorde det. Jag tror att det är Howard Marks Advertisers som har gjort det. Och Glickman Marks har hållit i pengarna kanske för det grejen. Men vilket skivbolag släppte Saturday Night-skivan på? Är det på Casablanca eller något annat skiv? Vad är det för Saturday Night-platta du pratar om? Nej, jag menar här, nu säger jag. eller Vad hette Nej, discogrejen med Bee Gees. Saturday Night. Det är Polygram. Det är Saturday Night Fever. Vänta.
om vi pratar om Bee Gees nu, då pratar vi om ett... Jag menar filmmusiken. Men de har en Vad heter den? Pratar vi om Casablanca-filmen eller pratar vi om Bee Gees-filmen nu? Den med John Travolta. John Travolta-filmen. Ja. Den andra är ju en katastrof, så den behöver vi aldrig nämna. Den plattan som var en succé, den gås ut på av Polygram på ett av deras underbolag. Och jag lär mig aldrig om de heter ROA eller RSA. Och jag vill minnas, nu när jag det här dyka upp så att ni vet ju redan, jag har ju bara svamlar. Jag för mig att de har en tjur som logga också. Så att det är Polygram. Ja, så är den här röda loggan. Med en röd... En tjur. Nej, det är RSO han pratar om. Det är den här röda. Det ser ut som någon mellan gris och dalahäst. Ja, det är väl mer en flodhäst eller vad fan? Ja, det ser ut som en blandning mellan gris och älg. Har du sett en tjur, Bernt? Alltså, som är muskulös. Det där är ju bara en fet bubbla för fan. Jag har sett en Belgian Blue också. Där kan du snacka om fet. Ja, men det är gott. Det är fina grejer. Men det var det jag undrade, för att där fick ju Glickman och Marks, eller Howard Marks Advertising, fick ju uppdraget att göra all marknadsföring till den. Och tittar man på den filmen jag la upp där, så kommer det på slutet, såg ni det? Om ni har kollat så kommer det på slutet och presenterar skivan. Jag hade ingen aning om att det var en dubbelskiva. Jo, det är... Nej, Saturday Night Live är... Nej, Saturday Night Fever. Saturday Night, John Travolta-filmen. När du Det är en dubbel. Ja, så är en dubbel. Lugn och fin här nu. Nej, det är inget dubbelalbum, men ja, det är en vika ut-skiva. Det är 2 skivor i det. Ja, för den har reklamen. Ja, titta på filmen så får du se det. Bernt, det är sida 1, sida 2, sida 3, sida 4. Ha! Det är ett dubbelalbum. Nu fick han något att bita. Nu jävlar blir det Google på det här. Ja, det ska inte googla nu, för nu är det Rocksteady. Men gjorde de någonting mer sen då? Så att vi kommer... Nej, men det var ju det här med marknadsföringen då de höll på med. Alltså det var ju merchandise och... de gjorde ju mycket kampanjer. De satte ju mycket reklam med Billboard Magazine då. Fullsides reklam och såna här saker. Ja, för alla annonser så står det ju Rocksteady många gånger. Precis. Det står Casablanca och Rocksteady. För de är inblandade även i de här extra böckerna tror jag. Men varför då dyker det ibland upp då Acoin också i de här vissa sammanhang? Det är det jag inte... Jag får inte ihop det heller. Alla 3 loggorna ska vara med där. Ja, det är någonting. Jag vet inte om det är bara reklamsyfte att det ska synas. Jag vet inte. Har du zoomat tillbaks nu, Bernt? Eller han måste titta på en dubbel. Jaha, han måste titta till en dubbel. Jo, för att avsluta. Jag kom på att jag avslutade lite. Det jag tyckte när jag såg den här presentationen av den här Saturday Night Fever-skivan. Det var det att det heter bara Saturday Night. Eller heter den Saturday Night Fever? Filmen heter Saturday Night Fever. Och jag måste pudla direkt. Jag hade ingen aning om att det var ett dubbelalbum. För den som jag har är inte ett dubbelalbum. Nej, det var det som jag tyckte var så konstigt när jag såg på reklamen när de viker ut en dubbelskiva. För det var lite så här Kiss Alive 2 stämning på den här skivan när den viker ut sig och allt det här. Och jag bara satt och tänkte och så var lite lullull med och där och man fick med någon affisch för en bild. För i Gatefolden så är det ju det är en vit bakgrund med massa poser på John Travolta i mitten som hoppar och skuttar. Och sen är det Han dansar. Ja, men han hoppar. Jag tittar på dem precis. Sen är det bilder från filmerna i mindre format runt om det här. Så den har lite Live 2. Ja, jag fick det. Och sen fick jag den här presentationen, hur den presenterades också. Var lite så här... Neil Bogart, dubbelplatin och grejer lite där. Så att det fick det här känslan. Nu kan det vara att det är vi som är kissblinda.
Och vi ser bara Kiss-referenser överallt, fast vi inte ska se det egentligen. Ja. Hade det varit någon annan som inte har någonting med Kiss att göra, så hade de sagt nej, det finns ingen som... Man Så återanvänder, att vi kan vara Kiss, vi kan vara Kiss-blinda. man återanvänder väl bra grejer oavsett vad det är för artist, kan jag tänka. Jo, det gör man väl. Är det en lyckad kampanj och det är ju bara att se på reklam idag. Är det någon som gör en lyckad kampanj? Du har ju det här ICA när de har personalen som larvar sig. En ren kopia på den, det är ju det här bensinmacken som då också ska börja larva sig med personal som är lite dumma och ibland smarta och sånt här. Och då tycker jag väl originalet på ICA är bättre. Vad är Ica-stigen heter? Ja, ICAs... Vad heter han på bensinmacken då? Gasolin-Olle eller? Nej, jag vet faktiskt inte vad de heter. Men de är lite bortom och sen så jag tycker det ICA, de har sina karaktärer och de står fast vid sina karaktärer också. Men precis som du säger, Marco, alla de här har ju testat det. Coop har testat det, OK har testat det, det är flera som har testat det. Men det går ju aldrig att kopiera en grej som någon har gjort så förankrad i folksjälen. Nej, som du säger, när någonting blir för bra så blir alla andra bara kopior. Och kommer alltid bli kopior. Det är inget originellt, för att de har gjort det originellt och då blir det så. Så att det är det som fastnar. Ja. Testa att göra en kopia på Iprenmannen. Lycka till, säger jag bara. Ja, vi bokar dig, Bernt, så sjunger du någon Kiss-låt framför någon där. Okay. Helt blå. Alvedon Bernt. Ja, jag återgår till Rocksteady Crew här. Nej, inte Crew. Nej, vad fan också. Rocksteady Productions. Fan, du har fastnat det där. Men de förvaltar lite andra artister också än bara Kiss. Och framförallt när Bill Coyne fick lämna Kiss-båten 82, för då rök ju Rocksteady Productions med samma veva där. Men då får vi ju pudla här och ta bort alla de här att Coyne Management har artisterna utåt sett, men skivkontrakten ligger hos Rocksteady då med. Precis. De har haft samma funktion. Jag kan inte utröna annat att det måste vara samma funktion de har haft för de sakerna också. Att skivkontrakten, att det blir lite roligt så här, Bill Coyne ska förhandla med skivkontrakten. Ja, Rocksteady, vad tycker ni här? Lite han där. Ja, jag tycker sådär. Det är hårda för. Men det är ju mycket så där man måste företag göra och sånt där. Så att det är ju stort sett samma band igen. Bands favorit Angel. Ja, det är de här Piper och Angel och Bill Idol. Där tillkommer några New England och Virgin här då, som inte var med tidigare, men annars är det i stort sett samma sak. Men det här Angel, det tänkte jag, det måste göra ett poddavsnitt någon gång. Vad är det som är så märkvärdigt med det floppbandet alltså? Men kan inte Bernt göra det på när Kiss inte får vara med, ta upp Angel? Ja, vi ska nog göra ett specialavsnitt om Angel överhuvudtaget. Angel. Fenomenet Angel. Varför är de så stora? Angel, de vita Kiss. Nämn inte ordet Kiss i samma mening ens en gång. Fan, det där är en förolämpning för Kiss. Men andra sidan så... Det enda de har gemensamt är Bill Coyne och Casablanca Records, va? Ja. Och sen att deras logga är rätt som är häftigt, att man kan vända på den så står det samma sak. Ja, det är det enda som jag tycker är häftigt. Jag har inte ens tänkt på. Har du inte tänkt på det? Nej. Det var det första jag såg, för jag har haft en sån där skiva. Jag tänkte, det står samma sak om den är upp och ner. Men jag tyckte det var så häftigt. Någonting som är väldigt viktigt, så att vi inte säger någonting nu som vi får pudla en gång till. Angel hade inte Bill Coyne som manager. Nej. Vem hade de som manager då? Nej, han var inblandad i deras karriär bara egentligen. Nej, det tycker jag inte väl. Ja. Vi lovar här med att det kommer bli ett Angel-avsnitt som Bernt ska presentera. Precis som du gjorde med Vinnie Vincent här. Så gör du en special om Angel. Vad är det stora med Angel som till exempel jag inte förstår? Medan jag har en vän i Holland som heter Arjen. Som de flesta känner till i Kiss. Han är helt lyrisk på det här jävla bandet.
Och jag skrev en gång till, vad är det som är så bra? Oj, oj, oj. Jag ser nu på loggan att den här är exakt identisk. Alltså, du har fått en upplevelse. Ja, jag var tvungen att titta. 2024 fick han en upplevelse. Jag har faktiskt aldrig brytt mig om det bandet överhuvudtaget. Så att... Det är Vita Kiss. Ja, så kan det vara. Usch. Men jag tror inte vi har så mycket mer egentligen om Rocksteady. Men Nej, det är ett litet bolag. Ska vi sjunga den tillsammans då? Rocksteady Crew. Ja. Alltså nej, det ska vi inte sjunga överhuvudtaget här. Just där vi inte skämmer ut oss här nu. Men vart tar resan väg med oss nu här då? Vad är nästa bolag efter det här då? Nästa avsnitt? Jag vet inte om vi hamnar på Bootwell eller om vi hamnar på... Är det små företag så får du väl ta upp fler på samma avsnitt. Ja, Alltså. The Press Room också. Ja, den vill jag höra. Den vill jag höra mest om. The Press Room. Ja. Vad fan är det för något då? Åh, Vi stänger här nu och så säger vi att vi går vidare. Nej. Du ska gå till den här gamla gubben. I framtiden så kommer du få reda på allt om The Press Room. Just nu vet du ingenting. Men i framtiden så kommer du veta allt. Och då kommer du tänka, tänk om jag visste det här då. Nu är han där. Ja. Okej, vi ska få en specialare om Pressroom. Vi ska få en specialare om Angel. Och Bootwell. Ja, herregud. Och sen har vi om Buddha Records och Casablanca Records på gång. Jag har om Kiss alla manager och alla som är inblandade på inspelningar på Kiss-skivorna. Inte musiken utan folket runt omkring. Så det är många gubbar här nu. Casablanca blir intressant. En skivbolags uppgång och fall. Ja. Och Roger, När de var riktigt illa ute ett tag också. Roger, vill du höra en annan grej så kommer du få din hjärna att tapa. Vad är det då? Nej, jag glömde Kiss-katalog, den ska vara med också. Få höra nu då. Kiss har aldrig gjort en julsång någonsin. Jo, White Christmas. Ja, precis. På Crazy Nights-turnén. Ja, men de har aldrig spelat 87. in. De har aldrig skrivit en egen. Men det har Angel gjort. Jaha.
Ja, men de har gjort den här i Scooby-Doo-filmen som är som en liten... Är det ingen som är bra på AI som kan skapa en Kiss-låt med Kiss-rösterna som gör en julsång? Som Nej, men du har ju den där fina Scooby-Doo-låten. Ja, men en riktig. Ja, men du lägger lite bjällre på den så blir det lite jullåt. Menar du den där Barbershops-låten? Ja, den är jättevis. Ja, Nu vart han sur igen, Roger. shit alltså. Den är ju bra. Nej, inte ett dugg. Vad fan är det? Vi börjar bli gamla, Bernt, vi som gillar så här konstig musik. Vi har ju fått höra det från Daniel, det börjar bli gamla. Jag Vi gillar minns pojkar. ordning och allt möjligt. Jag minns när Ja, men ska vi stänga det här nu då? Vi stänger här nu, för då börjar Bernt bli jättenostalgisk. Ja, så ses vi igen. Bra, hej. Hej, hej. Ha det så bra. Hej.